Enkla exempel med genitiv i påstående satser. Användning. Det är viktigt att kunna referera tydligt till vilken person du pratar om. Pratar du om mitt barn, eller ditt barn, eller din väns barn? Pratar du om din lärare, eller ditt barns lärare? Här kommer några lätta exempel som visar hur du kan uttrycka detta på svenska. Ordföljden. Subjektet i alla exempel består av två eller tre ord. Jag visar subjektet med understrykning. Alla exempel börjar med subjekt och sen kommer finit verb. Alla exemplen är påståenden eftersom subjektet kommer först och verbet efter. Exempel med genitiv. Kalles elev heter Fatima. Kalles elev heter Fatima. Fatimas lärare heter Kalle. Fatimas lärare heter Kalle. Min dotters lärare heter Lars. Min dotters lärare heter Lars. Min sons tränare heter Sandra. Min sons tränare heter Sandra. Försök skriva egna exempel. Tack för att du tittade. Prenumerera gärna på min kanal och här får du tips på var du kan hitta fler filmer. Ha det så bra. Hej då.